Ska vi fortsätta med 1-1 sambandstyper och hur man översätter dem till tabeller? Om vi har personer som förut och nu har personerna dessutom näsor. Varje näsa har ett nummer och en längd och det är 1-1 samband. Varje person har en näsa och varje näsa sitter på en person. Hur översätter man det här till tabeller? Jag har ju min nästabell. Här har jag tabellen näsor. Med nummer och längd. Näsa 1 är 3 cm lång. Näsa 2 är 7 cm lång. Och så kan vi ha samma persontabell här borta som vi hade förut. Här är personerna. Hur gör vi näskopplingen mellan näsor och personer? Om det är 1-1 kan det vara samma nummer på personer och näsan då? Man kan göra på det viset. Nu så har vi inte riktigt samma nummer här. Det är sällan bra att göra kopplingen genom att det är samma nyckel i bägge tabellerna. Man kan göra så. Men här borta så har vi ju redan näsnummer som inte verkar vara samma som personerna. Så att om vi ska sätta näsa nummer 1 på person nummer 7 och 8, hur gör vi då? Egentligen ordet är frågan. När man gör diagram och man har sådana här mått på storheter eller så, borde man ha med vad heter enhet? Man borde ha med enhet. Det håller jag med om. Men det får bli någon form av kommentar så att man vill kanske inte skriva millimeterlängd eller centimeterlängd eller något sånt som namn på kolumnen för det blir lite opraktiskt. Men någonstans bör man ju dokumentera att det faktiskt är centimeter eller vad det nu är man mäter. Ja, hur kopplar vi ihop näsorna och personerna? Kan det vara att man kan skapa kanske en ny tabell? Som kopplar de båda tillsammans. Man kan göra det, man kan göra det. Om det är, det går ju liksom att säga att näsa och så här. Person och näsa. Person nummer 7, Lotta här, har näsa nummer 1. Person nummer 13 har näsa nummer 2. Så kan man göra. Vad blir nyckeln i den tabellen? Var för sig eller tillsammans? Tillsammans. Nej. För om varje näsa bara kan sitta på en person, då kommer varje näsa bara vara med i tabellen en gång. Om varje person bara kan ha en näsa, då kommer varje person också bara vara med i tabellen en gång. Så varje näsa och varje person är med en gång i tabellen. Så att det räcker med en av dessa som nyckel. Bägge funkar som nyckel och de är då referensattribut till respektive tabell, till ja, persontabellen där borta. Det är ett sätt att göra, men det kanske är lite onödigt krångligt. Kan inte vi sätta en ny kolumn som främmande nyckel? Ja, det kan vi göra. På vilken tabell? Här. Här? Ja. Sitter på kan vi säga. Näsa nummer 1 sitter på person 7. Näsa nummer 2 sitter på person 13, som visserligen inte finns med i exemplet, men vi antar att det gör det. I och med att det är 1-1 så skulle det ju faktiskt funka att för varje person ange vilken näsa den personen har. Om Lotta har näsa nummer 1, då kan jag skriva en 1 här. Om nummer 13 har näsa nummer 2 så kan jag skriva en 2 här. Så att alla de här tre sätten funkar ju. Det finns till och med ett fjärde sätt man kan göra. Varför har vi tagit näsorna i en egen tabell? Om ni är intresserade av er näslängd så skulle jag kunna slå ihop
och göra en persontabell som heter personer med nummer, namn och telefon som förut, men också näslängd på det här viset. Så att jag betraktar inte näsorna som någonting eget, utan personnummer 7 Lotta med telefonnummer samma som förut 1440 får näslängden 3. Så skulle man också kunna göra. Och vill jag ha kvar det här näsnumret så får jag lägga till det också en kolumn, men det kanske inte behövs längre. Så här är det 4 olika sätt att göra. Referensattribut i den högra tabellen. Referensattribut i den vänstra tabellen. En separat hopkopplingstabell. Och att slå ihop båda tabellerna. Vilket sätt är bäst? Första. Det fjärde eller första? Ja, det beror ju på. Om det är så att man egentligen inte är intresserad av de enskilda näsorna, utan det som man är intresserad av är näslängden, då är ju det här, skulle jag säga, bästa lösningen. Varför krångla till det? Varför inte bara lägga till näslängden på personen? Om man behöver kunna reda på näsorna, det skulle till exempel kunna vara så att vi hittat lösnäsor som ska med här och som inte sitter på någon person men som har ett nummer och en längd. Ja, då skulle jag säga att det här är den bästa lösningen, att få ett referensattribut här. För mig i alla fall så känns det mer naturligt att säga att näsan sitter på person 7 än att person 7 har en näsa nummer 1. Vill du säga något? Jag vill bara säga att om man är verkligen om att om det finns att en entitet på att det där som står näsa, det är säkert på någon beauty-kirurg eller någon kirurg eller något sånt där, så det verkligen bryr sig om det. Oh. Så det jag tycker jag första är bättre. Oh. Man kanske vill lägga på en massa ytterligare information om näsorna, liksom färg och hårighet och vad det nu kan vara för någonting. Den här lösningen, när skulle den kunna vara? Att ha en extra tabell. Det känns ju liksom, av alla de här 4 lösningarna så är väl det den krångligaste. Att göra en hel extra tabell. Skulle det vara någon nytta av den i något fall? Ja, om det vi skulle kunna kalla ett väldigt glest samband. Att det är väldigt få personer som faktiskt har näsor. Och väldigt få näsor som faktiskt sitter på personer. Det är ju inte så på riktigt, men ta den här fiskarna som sänker båtar som vi hade tidigare. Att vi har entitetstypen fisk, vi har entitetstypen båt. Fiskarna kan sänka båtar. Och det är ett 1-1 samband, att när fisken har sänkt en båt, då är den fisken så skadad av den hårda striden med båten så att den dör. Och varje båt, ja, den har blivit sänkt en gång, då är den sänkt. Då kan man inte sänka den fler gånger, så det är ett 1-1 samband. Men hur många av all världens fiskar är det som faktiskt sänker en båt? Och hur många av all världens båtar är det som faktiskt blir sänkt av en fisk? Ja, det är ju väldigt få på bägge hållen. Det är kanske bara en enda fisk som har sänkt en båt någonsin. I så fall så skulle det vara ganska dumt att i fisktabellen ha en kolumn med vilken båt den fisken har sänkt. För då så är det en fisk som har ett båtnummer där och sen alla andra 180 miljarder fiskar eller vad man har i databasen, de har noll där. De har inte sänkt en båt. Och samma sak med båtar. Av alla miljoner båtar så är det en som har sänkt. Men alla de andra, om man hade en kolumn sänkt av i båttabellen, ja, då blir det en massa nullvärden där, så det blir väldigt bortslöst, mycket bortslösad plats. Där skulle det, tycker jag då, passa med en sån här extra tabell som knyter ihop de få båtar med de få fiskar som faktiskt är med i det här sambandet. Okej? Okay. Så det är inte en ren kokbok att man har ett sätt som man alltid följer, utan det finns en del val som man kan göra.
Låt mig sudda ut där så ska vi fortsätta med många till många samman. Det har ni egentligen redan sett hur man gör. Men vi kan ju ta det som exempel. Vi kan ju ta ett nytt exempel. Personer som äger hus. Och till skillnad från bilarna, där varje bil ägs av en annan person, så är det ett många till många samband. Varje person kan äga flera olika hus. Och varje hus kan ägas av flera personer. Och lägg på de här gamla vanliga nummer, namn och telefon. Och husen kan ha nummer och adress. Det är inget fel att ha samma attributnamn och sen samma kolumnnamn i två olika tabeller. Det blir inga konstiga konflikter där, utan man ser ju att det här är numret på huset och det här är numret på person. Hur gör vi detta? Vi har ju faktiskt sett det här redan. Om ni kommer ihåg medlemmarna som deltar i sektionerna. Vi har vår persontabell. Med nummer, namn och telefon. Nummer 7, Lotta 1440 och så vidare. Och hustabellen. Med nummer och adress. Och kanske adressen är unik också. Jag vet inte, jag kanske kan ha flera hus på samma adress. Men annars skulle det bli. Vi har hus, vi kan ha ett hus som råkar heta nummer 7 också. Som ligger på adressen vägen 13. Hus nummer 101 som finns på stigen 3 och så vidare. Ja, hur kopplar vi ihop dem? För varje person kan äga flera hus. Och varje hus kan ägas av flera personer. Jo, det blir ju sådana hopkopplingstabeller. Låt mig skriva dit en person till också, nummer 8, Orvar. Om det är så att nummer 7 Lotta äger hus 7 och nummer 7 Lotta äger också hus 101, hon äger 2 hus. Och det kan vara så att hus 101 äger inte Lotta ensam utan nummer 8, Orvar, är med och äger hus 101. Ja, då blir det en tabell som säger att person äger, jag skriver ägt hus här så att man tydligt ser att vad det är den här tabellen betyder. Så. Och vad är det som är nyckel? Båda två, tillsammans eller var för sig? Var för sig. Tillsammans. Inte var för sig, vi ser ju att det blir bättre. Ja, tillsammans precis. Och då blir det förstås så att det är referensattribut. Person är referensattribut till numret i persontabellen och ägt hus är referensattribut, eller främmande nyckel, till husnumret. Så att när man har ett många till många samband, då måste man ha en sån här sammankopplingstabell. Det går ju inte att lägga till exempel så här då att vem är det som äger huset? Ägare. För då skulle hus 7, ja det vägs visserligen 8, men hus 101, då skulle vi behöva på något vis stoppa in både 7 och 8 i samma ruta. Vi skulle ju bara ha ett värde i samma ruta. Men en vanlig databashanterare, och vi har sagt att ägare är heltagligt, så gjort create table, bla bla bla, ägare integer. Och då går det ju inte att stoppa in mer än ett enda värde.
sambandstyper av högre grad än 2. Alltså den här typen av sambandstyper där vi kopplar ihop flera entitetstyper. Så det där, alltså, man kan inte alltid lägga till ägare. Vad sa du? Ägare? Nej, det här var fel. Jag ska kryssa över det så att det syns. Det där går inte. Vi kan ju ta det här med filmtittningar igen. En person ser en film på en viss biograf. Och vi har vår persontabell. Jag ritar upp dem här så att vi har dem en gång till. Vi har personer med ett unikt nummer för varje person. 1, 2, 3. Och en massa andra attribut som jag inte bryr mig om att skriva. Vi har filmer. Filmerna får också ha ett nummer. 1, 2, 3 och så vidare. Och en massa andra attribut, till exempel vad de heter. Och sen har vi biografen också. Tabellen biografer. Med varje biograf får ett nummer också och andra egenskaper, till exempel namn och antal platser och storleken på bioduken och vad det kan vara. 1, 2, 3 och så vidare. Hur kopplar vi ihop dem där? Ja, det beror på. Vad är det för typ av kardinalitet på det här? Är det många till många till många eller 1 till 1 till 1? Ja, om det är så att varje film bara kan ses en enda gång, då skulle man ju på varje film kunna ange att ja, den här filmen, den har bara setts en gång och det var den personen på den bilen. Då skulle man kunna stoppa in det här. Om det är så att varje person bara kan se en enda film i hela sitt liv, ja, då kan man ju på personen tala om vilken film det var och vilken biograf det var. Men jag tror att i vårt ursprungliga exempel så var det många till många till många. Så att man kan göra alla möjliga kombinationer här av personer, filmer och biografer. Samma person kan se samma film på olika biografer. Samma film kan visas för olika personer på olika biografer och så vidare. Ja. Då är det ju ett många till många till många samband. Ungefär som det här är ett många till många samband. Och då får vi göra som så att vi får göra en hopkopplingstabell. Person har sett film på biograf. Att person 1 såg film 2 på biograf 1. Person 1 såg film 2 även på biograf 3. Person 2 följde med och såg film 2 på biograf 3. Person 3 har sett film, låt oss säga 3 på biograf 8 och så vidare. Och eftersom det gick att ha alla kombinationer, och vad blir lyckan i den här tabellen? Alla 3 tillsammans. Alla 3 tillsammans. Sen kunde man ju gjort det här som en egen entitetstyp. Vi kommer ihåg en objektifiering av sambandstyp. Jag kunde gjort en filmtittningsentitetstyp. Då hade det ju blivit en vanlig entitetstyp. Så! En sak som vi inte har sett här hittills, det är att man kan ha attribut på sambandstyperna. Vi kan lägga till exempel, hur stor andel av huset äger jag?
När Lotta och Orvar äger hus 101 tillsammans så är det inte säkert att de äger 50-50, utan det kan ju vara så att Lotta äger större delen av huset och Orvar en liten bit. Och då får man ju ange andelen kanske i databasen. Och det kan jag inte lägga på person, för Lotta äger två olika hus med olika andelar. Jag kan inte lägga det på hus, för om flera personer äger samma hus så har de olika andelar. Och det måste alltså vara på själva sambandet. Själva ägersambandet måste jag stoppa in andelen. På samma sätt här borta så kan jag lägga till ett betyg. Hur bra tyckte jag att just den här filmen var på just den här biografen? Till skillnad mot att jag tyckte att den här filmen på den här andra biografen, det var inte lika kul att se Titanic på den här lilla biografen. Om jag ska lägga till de där andelarna, var ska jag lägga till dem? Andra tabellen. Där. Ja. Ja, det är ju det enda stället det går. Och den syns ju också att den hör dit. Så att här kommer andelen. Jag skriver andel här. 100%, 50%, 50%, till exempel. Här borta, och samma sak här. Det enda stället jag kan sätta det här betyget, det är ju här. VGU. Och så vidare. Om man nu sätter betyg på filmen på det viset. Om man har ett 1-1-samband eller ett 1-många-samband och inte har någon sån här hopkopplingstabell, då kan man också ha ett attribut på sambandstyp. Person äger bil till exempel. Och sen sätter jag dit ett inköpsår på bilen, på ägarsambandet. Och där har du ett fel. Det var ett 1-många-samband. Att varje person kan äga många bilar, varje bil ägs av en person. Och så sätter jag dit inköpsår på ägarsambandet. Då kommer ni ihåg att här gjorde vi en mellantabell. Det behövdes inte. Det räckte att i biltabellen lägga till en ägarkolumn som refererar till person. Var ska vi då ha det här inköpsåret någonstans? På samma kolumn. Ja, samma tabell. I biltabellen så får vi då... Här har jag bilartabellen. Med regnummer. Ägare, och då får jag helt enkelt lägga till det inköpsår. Nu är det väldigt kladdigt här, men det står registreringsnummer, ägare och inköpsår. För det är ju liksom det enda stället vi kan stoppa dit den. Om vi inte ska göra en helt separat extra tabell. Men vi kan ju ta det på personer, för man kan lägga flera bilar med olika inköpsår. Och vi har ingen mellantabell, utan vi måste ju lägga det i tabellen. För varje bil har sitt eget inköpsår. Däremot ett inköpsår på huset här. Och det skulle ju bli här i mellantabellen. För att det är inte säkert att Lotta och Orvar har samma inköpsår på det här huset. Och det är inte säkert att... då kan ju inte det huset ha ett visst inköpsår. Och man kan inte ha det på personer, utan det måste vara på kopplingstabellen. Okej. Okay. Det var alltså punkt 6 som jag redan har gått igenom då. Attribut på sambandstyper. Svaga entitetstyper så. Vi har ju ytterligare lite små finesser som man kan ha i sin egen grupp.
Det är svaga entitetstyper, det är flervärda attribut, det är sammansatta attribut och det är härledda attribut. De måste vi titta på när man gör. Vi kan ju ta ett annat exempel än lägenheter, och jag tror att det är nummer 4, nummer 5, nummer 6, nummer 7 här. Svaga entitetstyper. Vi hade ju lägenheter och rum tror jag som exempel förut. Låt oss ta att vi är centrala gummi eller någon sån här däckhanteringsfirma som lagrar bilhjul åt folk. Man kan lämna sina vinterdäck där så man slipper ha dem i vardagsrummet. Då har vi en bil med registreringsnummer. Och bilen har hjul. Bilen har förmodligen 4 hjul. Men centrala gummi vill då på sitt lager hålla reda på att det här är vänster framhjul på den bilen, det här är höger framhjul på den bilen och så vidare. Så att vi anger platsen. Exempel, vänster fram, höger bak och så vidare. Och det där räcker ju inte som nyckel. För att de har, om de har 1000 uppsättningar med vinterdäck så är det ju så att de har 1000 stycken vänster framhjul. Så att det här är bara en delnyckel, en partiell nyckel. Man måste titta på registreringsnumret också. Slår man ihop registreringsnumret och plats, ja, då får man ju en komplett nyckel. Och det är ju det som är en svag entitetstyp som man ritar med dubbelstreck så här. Och det identifierade sambandet, liksom det här vänster framhjulet, identifieras av vilken bil det hör till. Det blir ju alltid ett till många samband. Det blir alltid på svaga entitetstyper. Och så ska vi göra göra tabeller av det här. Låt mig lägga till ett par kolumner till. Varje bil har en färg, säger vi. Och varje hjul, vi säger att de mäter lufttrycket i hjulet, vad de ska göra det för, men bara så att vi har en kolumn till. Hur blir det här? Jo, då blir det ju så att biltabellen, bilar, det är en vanlig entitetstyp. Vi översätter det till en vanlig tabell med nyckel och attributen blir vanliga kolumner, så att vi får en regnummerkolumn med färg. Ursäkta, ja. Vad står under plats? Där. Här, tryck. Tryck. Ja, lufttrycket i däck. Jag bara hittade på någonting som det skulle ha en kolumn till på däck. Storlek på vattenflödet. Ja, det kunde man också ha haft. Sen så kommer då hjultabellen. Och där var det ju så att vi måste slå ihop plats som är en delnyckel med registreringsnumret från bilen, den identifierande, den entitetstyp som det identifierade sambandet hör ihop med. Då får vi en komplett nyckel bestående av regnummer, jag kan skriva bilar, och plats. Så de två tillsammans, och sen skulle det vara trycket med också. Till exempel att på bil XYZ001 så har vi vänster framhjul med trycket 3. På samma bil XYZ001 har vi höger bakhjul med trycket 2. Så att de här två kolumnerna tillsammans blir ju nyckeln. Men varför låter du till bilkolumn i tabellen? Vad sa du för något? Varför låter du till, ja precis den där. Den. Jo, det är ju för att den refererar till vilken bil det här hjulet sitter på eller hör till. Så det är ett referensattribut, en främmande nyckel för bitabell. Det räcker ju inte med att säga att det här är vänster bakhjul för att identifiera det här hjulet bland alla den här firmans olika hjul. Utan man måste veta dels vilken bil det har varit till och dels platsen.
Så att det blir en sammansatt nyckel bestående av dels den här partiella nyckeln, plats, tillsammans med nyckeln från bilen. Okej? Skulle vi kunna skriva här istället som vi hade, det var det första samtalet som vi... Vad sa du, har? Ja, precis. När vi hade person äger bil, det var rätt till många också. Person äger bil, då är det ju istället... då är det inte en svag entitetstyp. Och ägare, man skulle kunna kalla bil för ägare eller tillhörd med något sånt där också. Det hade funkat. Okej. Det var svaga entitetstyper. Låt oss titta lite på sammansatta attribut. Här har vi persontabellen igen. Och nu säger vi att namn är inte ett vanligt attribut, utan det är sammansatt av förnamn och efternamn på det här viset. Hur gör man det sen i tabellen? Det blir helt enkelt så. Vi kan ju ha ett nummer här också så att vi har... Det blir ett realistiskt exempel. Det blir ju så att vi får en tabell som heter personer. Vi får nummer och så får vi förnamn och efternamn som kolumner. Och Bengt Berg kanske, nummer två. Så det enda vi gör är att vi tar de här delarna av det sammansatta attributet, gör kolumner av dem och sen försvinner liksom det här att de tillsammans bildar ett namn. Det finns inte kvar när vi har gjort tabellen. Det får man komma ihåg på något annat sätt. Okej? Förutom sammansatta attribut så hade vi också nummer 9. Flervärda attribut. Och jag skulle faktiskt kunna köra samma tabeller för att fortsätta med de flervärda attributen. Jag säger så här, att varje person har telefonnummer. Men för att visa att man kan ha flera telefonnummer så ritar jag det som en sån här dubbeloval. Hur gör man det då? Ja, vi ska fortfarande ha enkla atomära värden i rutan. Så fel sätt vore att ha en sån här ruta där man skriver telefon 1770 och sen har semikolon eller komma eller någonting 1440, semikolon, komma 1332 och stoppar in samma telefonnummer eller alla telefonnummer i samma ruta. Det är fel metod. En annan metod som också är fel, det är att ha flera kolumner, liksom telefon 1, telefon 2 och så vidare. För här, nu fick jag bara plats med 2 kolumner, så då kan man ha 2 telefonnummer. Vad händer när det kommer någon som har 3 telefonnummer? Ja, även om jag hade 10 kolumner så skulle säkert någon komma med 11 telefonnummer. Så att det funkar inte att ha ett antal olika kolumner. För att inte tala om hur krångligt det blir när man ska ställa SQL-frågor mot det här. Och till exempel, finns det 2 personer som har samma telefonnummer? Ja, då måste man göra alla kombinationer av de här olika kolumnerna. Det blir superkrångligt. Nej, rätt sätt att göra flervärda attribut. Vad är det för något? Tabell. Precis. Vi har ju tabellen, så vi gör en tabell. Jag kryssar över de här också så ni ser att det var fel. Och så gör jag en telefonnummertabell. Där står det person och telefon. Och så står det att person 18 har telefonnummer 1770. Person nummer 2, det var ju Bengt, råkar också ha 1770. Person nummer 2, Bengt, hade ju
14.40 mitt exempel och person nummer 2 hade 13.32. Person nummer 8 kanske har ytterligare nummer 10.10. Det vill säga att man får göra en separat tabell. Och vad är nyckeln i den här tabellen? Båda två. Båda två tillsammans. Och person här är ett referensattribut som refererar till numret. Kommer ni ihåg härledda attribut? Vad det var för något? Ingen explicit kolon liksom. Ja. Om man till exempel har de här personerna som äger bilar, då kanske man har ett sådant härledda attribut. Varje person har antal bilar som den personen äger. Och det skulle ju inte lagra i databasen alls, utan det är någonting som man får räkna ut genom att räkna hur många bilar man faktiskt äger. Och ja, hur översätter det här ledda attribut till tabeller? Ja, det är ju jättelätt. Vi gör inte det. Vi skippar det. Det blir inget som lagras i tabeller. Däremot kanske det blir en vyer sen. Så, vad är kvar då? Jo, arv i EPR-diagram. Anta att vi har någon sån här arvshierarki. Vi har fordon kan vi säga. Och ett fordon kan vara någon av bil, cykel och gräsklippare. Eller var det någon som hade bättre förslag? Segway. Epa-traktor. Okej, epa-traktor var det. Ett fordon som går i 30 in i stan och 90 ute på landsvägen. Och vi kan säga att varje fordon får ett unikt nummer. Och en färg. Medan någon speciell egenskap på bilar som inte cyklar och epatraktorer har. Vad sa du? Någon specifik egenskap. Jag ser. Regnummer? Vad sa du? Jag gör så här. Jag tar jag lägger till en toppfart på epatraktorer här. Den riktiga toppfarten. Som inte är 30. Det här, hur gör man tabeller av det här? Ja, man kan ju börja uppifrån. Om jag inte tittar på det här som är här igen, då är det ju så att det här är en vanlig entitetstyp med vanliga attribut. Så jag får en tabell som heter fordon med nummer som är nyckel och färg. Nummer 1 som är gul, vad det nu är för någonting, bil eller cykel. Nummer 3 blå. Så. Det där är alla fordonen med de egenskaper som är gemensamma för fordon. Här nere då. Ja. Bilar, cyklar, epatraktorer. Vi kan börja med epatraktorer. Säg att nummer 3 här är en epatraktor. Då har vi en tabell för just epatraktorer. Med numret och den här toppfarten. Och vad sa jag, nummer 3 var en epatraktor. Toppfart 90. Det vill säga alla de fordon som är epatraktorer stoppar in i epatraktortabellen. De är med i fordonstabellen också, för de är i fordon. Men de är med i epatraktortabellen för de är epatraktorer med toppfart. Och det här är ju då, förutom nyckel i epatraktortabellen, så är det ett referensattribut i fordonstabellen. Bilar sen. Och det blir också en tabell. Med nummer. Till exempel nummer 1 här som är en bil.
Nu blir det här lite speciellt tabell. Den har bara en kolumn. Och då kan man liksom undra, varför bryr sig om att ha en tabell med bara en kolumn? Jo, det är för att den här ettan här, för bil nummer, fordon nummer ett som är en bil, det visar att fordon nummer ett är en bil. Att den hör till den här underentitetstypen. Och på samma sätt som nummer är från EPA-traktorn, ett referensattribut, så är det där också. Och sen får vi en cykeltabell också. Nu råkar den vara tom, för i vårt exempel här har vi inga cyklar. Vi kan inte ha några cyklar. Om det inte är så att man på något skumt sätt kan ha överlappar med att ha ett O här och säger att ja, vår EPA-traktor 3, den är dessutom en cykel. Så kan man då förklara det för polisen när de har fått när man kör i mitten med cyklar. Så. Frågor på den här. Det går att göra på andra sätt. Just när det gäller arv så kan man göra på fler sätt. Jag kan ha helt separata tabeller. Till exempel att min EPA-traktortabell med EPA-traktorer innehåller nummer, färg och toppfart. Så att jag samlar all information om EPA-traktorer i en tabell. Jag skriver alternativ här. Det kan jag göra. Då kommer jag inte ha någon fordonstabell, utan jag har bara den här EPA-traktortabellen, en biltabell och en cykeltabell. Ett annat alternativ är att göra en enda jättetabell med alla fordon. Alla fordon. Där jag stoppar in inte bara färg, utan toppfart och alla andra speciella attribut. Då får man då säga att den här blåa EPA-traktorn, den här blåa EPA-traktorn går i 90, den här bilen nu, nummer 1, nej fel, det var 3 som var en blå EPA-traktor, blå 90, men nummer 1 var en gul bil, ja den får jag ha 0. Men om jag får avsluta nu på några sekunder här. Fördelen med det här exemplet är att man kan referera både till EPA-traktorer och inte andra fordon. Nu har vi ju den tabellen att referera till. Och man kan referera till fordon vilket som helst genom att referera till fordonstabellen. Det är den mest flexibla lösningen här. Om man inte har något speciella skäl att använda något annat. Det kan vara snabbhet. För att nu är ju datat lite utspritt i olika tabeller. Så har man väldigt höga krav på prestanda, hur fort det ska gå. Då kanske man vill slå ihop till en enda stor tabell. Då kan det gå lite snabbare. Men för det mesta så är det här en bättre lösning. Okej? Okay? Slut för idag.